välkommen till Mytfakta, programmet där vi reder ut myterna om Gamla Uppsala. Idag ska vi fortsätta vår historia om Olof Rudbeck och hans Atlantica. Och om ni missade förra avsnittet, gå in och titta på det. Vi lämnade Olof Rudbeck då han precis hade upptäckt likheter mellan Sveriges geografi, ortsnamnen och det mytomspunna sagolandet Atlantis. Huvudstaden placerade han i Gamla Uppsala. Han utförde med hjälp av sina studenter en rad olika undersökningar på platsen. Man stegade, mätte avstånd och jämförde med kartmaterial för att hitta likheter med den grekiska filosofen Platons beskrivningar av det försvunna Atlantis. Rudbeck intresserade sig också för templet i Gamla Uppsala, vilket han menade var Apollons tempel. Platon hade beskrivit Apollontemplet i Atlantis som en öppen hall. Och Rudbeck, han tog på sig tankemössan och fick öppen till upp och hall till sal. Alltså Uppsala. Uppsala-templet ska således, enligt Olof Rudbeck, ligga som grund för den klassiska arkitekturen. Och tittar man närmare så menar Rudbeck att man skulle kunna se templet i kyrkans murar. Vad tror ni om det? Rudbeck tog dessutom an sig olika arkeologiska projekt. Och enligt egen utsago så ska han ha grävt ut över 12 000 gravar här i Gamla Uppsala. Det måste ju vara en kraftig överdrift. Och vilka gravar var det? Det vet vi faktiskt inte. Var det den graven? Eller den? Eller kanske den? Eller där borta? Hur som helst. Olof Rudbecks arkeologiska metoder var förhållandevis moderna. Han gjorde ett tvärsnitt och idén hade han fått ifrån anatomin då han hade dissekerat en hel del. Hans teori var att mängden jord kunde påvisa hur gamla själva gravhögarna var. Och med den här metoden så daterar han gravhögarna till 600-1000 efter Kristus. Och det är ju inte allt för fel, för idag så daterar ju vi de här gravhögarna till 500-600-talet. Slutsatserna som Olof Rudbeck gör i Atlantiken kan verka skrattretande idag, så ska vi komma ihåg att källkritiken på 1600-talet inte alls var densamma som vi har idag. Och Atlantiken möttes utav blandade reaktioner och det var en hel del kritik, framförallt från hans fiender vid Uppsala universitet. Olof Rudbeck, han avled 1702 och på hans gravsten så kan vi läsa att han var odödlig visar Atlantikan, att han var dödlig visar denna sten. Det här var vårt sista program för i år. Vi vill önska er gott nytt år och hoppas att vi ses snart igen. Tack så mycket!